Då har vi anlänt mittens rike och det är morgon här och klockan är 1 på natten svensk tid. Eftersom flygplatsen ligger norr om Peking bestämde vi oss för att ta oss till en av världens 7 underverk som ligger en timmes bilresa längre norrut från flygplatsen. Singling! Vi tog en svart taxi som kör oss upp och sedan kör oss till hotellet i Peking. Vägarna är bättre än vad man föreställt sig. Och det är en klarblå himmel men kallt. Portalen man kör igenom här är byggt på 400-talet. Då kommer vi fram till den fantastiska kinesiska muren. Muren är historiens största byggnadsverk. Muren började byggas första gången på 400-talet före Kristus. De små kungadömena som då fanns i norra Kina ville skydda sig dels mot anfall från varandra, dels mot angrepp mot nomaderna. Därför enades 6 av dessa kungadömen på 200-talet före Kristus om att bygga en mur. Murar som redan fanns byggdes då ihop och förstärktes. Det tog 10 år för 300 000 man, varav många var fångar, att fullfölja arbetet. Under de 400 år Han-dynastin innehade makten förlängdes muren västerut bort mot Jumeen-passet för att bland annat kunna ge karavanerna längs sidan vägen skydd. Muren är byggd i tegelsten och är hela 6350 km lång och sträcker sig från staden Shanhaiguan i öster västerut, en sträcka som motsvarar avståndet mellan Nordkalotten och Medelhavet. Muren utanför Peking fick till stor del sitt utseende under Ming-kejsarna som på 1470-talet förstärkte och förlängde muren. Man uppförde bland andra över 800 vakttorn som längs vissa partier låg så tätt som var 500 meter. Man är inte säker på varför man byggde en så stor och bred mur. Antagligen gjorde man det i avskräckningsskifte. För en så mäktig mur kunde bara en mäktig och rik nation uppföra. Indirekt resulterade muren i att Kina utvecklades till en stabil nation. De som funderade på en invasion utifrån tvekade och de inne i landet som funderade på uppror tänkte sig också för. Men muren kunde inte stänga ute mongolernas ryttare och 1279 besteg de kejsartronen. Kineserna blev besegrade av mongolerna på 1200-talet då de under Genghis Khan svepte fram i Asien och Europa. Där muren passerar över berget når den över 1000 meters höjd över havet. Murens innersta kärna utgörs av en jordvall som förstärks av huggna klippblock eller en speciell sorts tegelsten. Muren är konstruerad så att regnvattnet leds bort från den sida där fienden anföll, för att inte buskar skulle växa upp som kunde ge skydd till fienden. Lera och jord som byggmaterial till muren hämtades 10 cm under jordytan för att man inte skulle få med frön som senare skulle gro och försvaga muren.
Teglet är ett under i sig. Man standardiserade storleken så att det gick snabbare att bygga. Försök visar att teglet har samma hållbarhet som ett modernt betongblock. Under Ming gjordes det hållfastare teglet i världen. Teglen fick ligga i ugnen i 7 dygn, aldrig varmare temperatur än 150 grader. Man sprutade vatten över, vilket tog bort syret. De som slog teglet var stolta över sitt hantverk och satte sitt namn på stenarna. Murbruket var också lika fantastiskt, då man upptäckt att bruket inte eroderat. Hemligheten är att det innehöll rismjöl och kalk. Här i trakten av Peking är muren cirka 8 meter hög och upp till 7 meter bred. Detta gjordes att trupper snabbt kunde rycka fram och få fram krigsmaterial. Från tornen signalerade vakten till varandra. På dagen använde man röksignaler och på natten eldar för att varna om fiende var i antågande. Går man till väster som vi gör och går fram till det fjärde tornet från biljettkontrollen når man en höjd på 804 meter. Under turistperioden är det fullpackat med folk på muren, varför det kan vara svårt att ta sig fram här. Hallå, hallå. Qingling. Qingling. Murens viktigaste funktion genom århundraden kanske inte var att hålla invaderande folk borta utan att vara en kommunikationsled i det stora riket. Det gick lätt och snabbt att rida på och längs muren. Den är tillräckligt bred för att man i teorin skulle kunna köra med häst och vagn på den. Från parkeringen kan man ta sig upp till muren med denna linbana eller gå upp efter gångvägar. Tjingeling! Hui! Rolf fick i alla fall behålla huvudet den här gången. Då är vi på väg till hotellet. Peking är en imponerande stad, inte alls som man hade förväntat sig med en massa cyklar och få bilar. Peking vars riktiga namn är Beijing. Namnet Peking kommer från att engelsmännen uttalade namnet fel och sade Peking, varför det namnet blev känt i Europa. Peking har nästan 13 miljoner invånare. Utöver det bor här 3 miljoner gästarbetare. 1980 och framåt har det varit en enorm byggboom. I centrum rivs stora områden för att ge plats åt hotell, banker och varuhus. Runt stadskärnan växer förorter upp med höghus efter höghus i strävan att bygga bort bostadsbristen. Byggnadstakten har konstant ökat från mitten 90-talet och det har oavbrutet byggts 22 000 kvadratmeter bostäder per dag. Joo, se sanoo, että sinnehän seisoo tuolla päällä. Tuommassa raakahossa osaa lukea. Då anländer vi tydligen hotellet vi bokade via internet. Nästa dag besöker vi den enorma Himmelska fridens torg som är ett av världens största torg med sina 44 hektar. Torget är Pekings politiska och kulturella centrum och rymmer drygt 500 000 människor.
Det var här stridsvagnar sattes emot studenternas uppror natten till den 4 juni 1989 och uppskattningsvis dödades 300 till 3000 personer. Detta orsakade en stark internationell opinion mot Kinas statsledning. Studenterna demonstrerade mot korruption och för demokratiska rättigheter. Efter händelserna 1989 är man mycket känsliga för hur kineser och utlänningar uppträder på torget. Poliser, både synliga och osynliga, finns överallt och har dessutom bevakningskameror till sin hjälp. Nationalförsamlingens stora auditorium anlades 1559, liksom museerna mittemot, historiska och revolutionära museerna. Mitt på torget reser sig den 35 meter höga minnesstenen över folkets hjältar som uppfördes 1958. Man ser Mao och scener ur det kinesiska folkets historia. Under demonstrationerna 1989 var monumentet en samlingspunkt för studenterna och fortfarande är området avspärrat för besökare. Torget har genomgått en ansiktslyftning vintern 1998-99. Betongplattorna byttes ut mot granit. Det är numera förbjudet att ens leda en cykel över torget. Runt torget ligger officiella byggnader och museer. Flaggstången med flaggan i topp. Fyras flaggan i soluppgången med hedersvakten ur Folkets befrielsearmé. Flaggan halas i solnedgången och då samlas det myran folk runt det avspärrade området. Där mittemot norr om Himmelska fridens torg och på andra sidan den långa fridens aveny ligger porten till den förbjudna staden, Tiananmen. Jättebilden av Mao ovanför porten till kejsarpalatset. Långa fridens aveny är en jättebred gata med breda gå- och cykelvägar på varsin sida. Hallå China! Hallå ma! Harasu! Man korsar avenyn genom att ta tunnelvägen och då står man plötsligt framför porten. Porten heter den himmelska fridens port, med Maos porträtt och Kinas nationalsymbol, fem stjärnor på röd botten över porträttet. Porten vaktas av lejonen på varsin sida om ingången. Tjingeling! Tjingeling! Unge herr var mycket sparsam med kommentarer och smiler. Porten är ursprungligen från 1400-talet och är 34 meter hög. Det var härifrån som Mao proklamerade den självständiga folkrepubliken Kina 1 oktober 1949 inför en publik på 1 miljon människor. Och fortfarande uppträdde landets ledare här vid parader och högtidligheter. Framför porten rinner floden Jinhuihe, den yttre gyllene floden, och över den spänner fem marmorbroar. På varsin sida om Maos porträttet är tänkespråk uppsatta. Till höger står det länge leve samförståndet mellan folken på jorden och till vänster länge leve folkrepubliken Kina.
När man går igenom porten kommer man in i ett av förgårdarna. Genom nästa byggnad kommer man fram till nästa gårdsplan. Skall man besöka palatset under turistperioden skall man vara i god tid för man har maximerat antalet besökare per dag till 25 000. Under kejsardömets tid var ingen vanlig människa tillåten att sätta sin fot innanför murarna. Först när kejsardömet störtades öppnades portarna. Då hade 25 kejsare regerat landet härifrån. I 500 år var kejsarpalatset alltså helt slutet för omvärlden. Där har namnet den förbjudna staden. Det officiella namnet är Palatsmuseet. På första gårdsplanen finns flera souvenirbutiker och försäljare av alla de handla material. Här ser Rolf om han kan bli Kautojärvis egen laberu. För 70 kronor blev Rolf en laberu. Xingxiang. Själva palatset ligger bak i porten till denna byggnad längst bak i andra gårdsplanen. Nu blir vi faktiskt utkörda från palatset som stänger för idag. Och vakterna paraderar ut för att hissa ner flaggan på Himmelska fridens torg. Det samlas en stor folkmassa på kvällen för att se på proceduren med nedhissningen av flaggan. Där på andra sidan gatan ser vi flaggstången med flaggan i topp och paraden som utför proceduren. Frusna och trötta tar vi taxin till hotellet.